1982 presenterade Per Gyllenhammar och Håkan Frisinger Volvo 760 GLE. Så här ser den ut efter många års utvecklingsarbete. Nya Volvo 760. Den ska ersätta den gamla 260-serien och vänder sig alltså till en ganska exklusiv publik. Det säger inte minst priset, nära 100 000 kronor. Det är en lägre, bredare bil med en V6-motor helt i aluminium. Ny bakaxel, bättre rostskydd, helautomatisk luftkonditionering är något av det nya. Den fyrcylindriga 740 introducerades 1984 och herrgårdsvagnen 1985. 740 testades av Trafikmagasinet 1986 och exakt samma bil testades igen 5 år senare. Volvo 740 är en bekväm långfärdsbil. Det är inget snack om den saken. Vare sig man åker på bra eller på dålig väg är chassit väl avvägt och man märker inte mycket av varken vägljud eller vibrationer. Och trots bilens ganska stora längd, 4,78, så är 740 smidig att köra. Men Volvo, de är konservativa och håller envis kvar vid bakhjulsdrift. Och för all del, så länge väglaget är bra går det väl an. Och försöker vi simulera vinterväg på vår hala grussträcka i skogen, ja då märks det också att bakvagnen gärna vill släppa och sladda. Det ser ganska dramatiskt ut, men faktum är att Volvon är konsekvent i sitt uppträdande och därmed ganska lätt att hämta hem, även om bakvagnen sladdar. Fram sitter man alldeles utmärkt i Volvo 740, men en dum detalj, det är höjdjusteringen av förarstolen, och den har gömts under stolens framkant. Svår att nå och krånglig. Men har man väl ställt in den, ja då sitter man bra, även om man är långbent. Instrumenteringen är enkel men mycket funktionell, med lättavlästa instrument och logiskt placerade reglage. Det är också gott om stoppade paneler, vilket gör den inre säkerheten ovanligt hög. I baksätet, ja, där är det riktigt hyfsat med svängrum. Benplatsen för baksätespassagerarna är det sannligen inget fel på, och inte heller den inre höjden. Det kan man tacka den kantiga karossformen för. 3 kan åka bak, men 2, då sitter man bekvämt. Lasttröskeln är hela 82 cm, bland de högsta på marknaden, och det är inte bra. Höga lyft, det frestar ju på ryggen. Men utrymmet är stort, och även om det är ovanligt knöligt på golvet så sväljer det faktiskt 5 stora resväskor och 4 små. Det är nästan rekord. Den maximala lastkapaciteten är 470 kg och största släpvagnsvikten som bilen får dra 1600 kg. Ja, så här ser den ut. Samma bil som vi testade för 5 år sedan när den var fabriksny. Idag begagnad med 7,5 tusen mil på mätaren. Den har varit med om mycket, men den har klarat sig ganska bra genom åren. Vi sa att det skulle bli en populär bil. Det blev det. Den har varit marknadsledare i flera år i Sverige. Vi sa också att den robusta, kanske lite klumpiga konstruktionen skulle ge ganska lite reparationer. Så blev det också. Och vi sa nog att de rostproblem som fanns på 240 skulle i stort sett vara borta på 740, och så blev det också. Men vi hade en väldigt stor invändning då för 5 år sedan när vi testade Volvo 740, och det var det höga priset. 98,3, det tyckte vi var alldeles åt pepparn för högt. Men ändå vågade vi säga att det skulle bli en billig bil att äga, och det blev det också. Volvo 740 fick också en ny motor jämfört med tidigare Volvo-modeller. Den kallas för B23 och det är en så kallad lågfriktionsmotor. Och det var nog många som var lite skeptiska mot den maskinen. Skulle den vara lika långlivad och lika driftsäker som tidigare Volvo-motorer? Svaret är ja, det är den. Den är minst lika långlivad som både B20 och B21. Dessutom har det visat sig att både service och reparationsbehov har varit lite. Det är dessutom väldigt lätt att komma åt. Det är gott om plats för service bredvid motorn. Säkerhetstänkandet har alltid varit högt hos Volvo. Karossen, som är mycket stabilt byggd, är gjord som en skyddande bur runt om åkande. Ja, visst är säkerheten bra. Balkar i dörrarna, handtagen infällda i dörrpanelen och hela interiören rymlig.
Det är långt till inre islagsytor. Dessutom finns det gott om heltäckande stötupptagande paneler inuti bilen. Det är också gott om plats runt ratten. Men det finns ju de som förstås tycker att man sitter liksom ner i ett fack med benen. Och det kanske inte är så bra känslomässigt. Men totalt sett måste man ändå säga att säkerheten är mycket hög i Volvo 740. Betydligt bättre än i de flesta andra bilar. Baksätet är också bra. Nackskydd finns som tillbehör och innertaket är heltäckande. Om vi skulle säga om framtiden då? Ja, då vill jag nog påstå att det kan vara rätt tryggt att köpa en Volvo. Så omdömet kan bara bli ett tummen upp. Volvo 780 presenterades på den internationella bilsalongen i Genève 1985. En exklusiv tvådörrarsmodell utvecklad i samarbete med italienska Bertone. Priset var 225 000 kronor. Inte mindre än 1 239 000 bilar av 700-serien tillverkades fram till 1992.